av verklighet, den finns här och nu Det som var i går finns inte, det har, tagit slut. det har tagit slut Vad som sker i morgon vet du inget mera om En att framtid alltid börjar om på timmen Hej hej och välkommen till en ny Karl med mig, Kikki. Jag skulle först vilja bara säga bara att jag gör inga privata läggningar. Jag har gjort det. Men det blev så mycket så jag hann inte med så därför har jag varit tvungen att sluta med det. Så tittar du på en gammal video där jag säger att du vill ha en privat ridning så kan du höra av dig. Det är inte aktuellt och det står i beskrivningsboxen med stora bokstäver. Ops, Jag gör inga privata readings. Så det är ingen mening att ni skickar förfrågningar om det. Och jag kan inte sitta och redigera alla de här videosna där jag säger, jag tror jag höll på i ett halvår. Men jag vill gärna att de ska vara kvar för att det är tidslösa videos. Så går ni tillbaka och känner er dragen till en video som jag la upp för två år sedan, ett halvår sedan. Då ska ni titta på den om ni blir dragen till den för då har den ett budskap till er. Men som sagt, jag gör inga privata readings, jag gör inga privata jobb överhuvudtaget utan det är det här jag gör. Och som vanligt så får korten tala för sig själva, ni får höra det ni behöver höra. Och tre högar som vanligt har ni att välja på. Och gå på magkänslan, lita på din intuition eller använd en pendel när du väljer hög. Och tidsangivelse finns i beskrivningsboxen så att du kan hoppa fram till den hög du har valt. Och har du nu inte hunnit valt så kan du pausa videon och välja i lugn och ro. För jag börjar med hög 1. Välkommen till dig som valde hög 1 så får vi se vad du får för budskap den här gången. Ja, vila tror jag det där står för, tålamod. Det där kortet har inte kommit så ofta. Ska se vad jag får till mig av de där. Det känns som du går och funderar på någonting som du ska göra eller vill göra eller känner dig inte tvingad men att en drivkraft att göra. Men du vet inte om du ska agera nu eller om du ska ta det lugnt. Det känns som att du har motstridiga känslor inom dig. Att du vill göra det här helst igår, att det liksom är klart. Men att det är någonting som, som stoppar dig, som gör att du inte ta dig för. Och då kanske det kan vara smart att vara där du är nu i den här väntan. Driv kraften. använd den till att fundera ut hur du ska göra, inte att du ska göra. För du kanske ska göra på ett annat sätt. Du kanske ska hitta en annan strategi eller se om du kan göra det på olika sätt. För det känns som att ta det lugnt jag fick sitt ner i båten för att du, du kommer att nå i mål men du kanske behöver byta riktning eller se om det finns andra möjligheter att göra det här på än den ursprungsplanen du hade. Eller så kanske du inte har någon plan överhuvudtaget utan du bara vill få det här gjort. Men det känns som att i den här forceringen av den här drivkraften som säger att du måste göra nu är ett motstånd inom dig som säger ta det lugnt. För du behöver en överblick. Du behöver andas och ta det lugnt. Och se om du kan komma på en annan lösning. För det känns som att den här lösningen, det här sättet du vill göra det här på, är inte optimalt. Jag fick katastrof, det kommer leda till att det inte blir bra utan du behöver vara lite mer eftertänksam och känna in tillvägagångssättet. Men när du känner i hjärtat att nu, nu har jag kommit på hur jag ska göra, det här känns rätt. Då bara kör du. Då står du här på jorden och du har livboj där också så att då är det säkert. Det är inte säkert att göra det nu utan när du har känt in hur du ska göra, när du känner dig säker i hjärtat, då kommer det att lyckas. För det känns som att syftet som du har nu till att göra det här är egentligen inte syftet ifrån hjärtat utan det är mer egosyfte. Och du är väl rustad för att klara den här uppgiften eller vad det nu än är när du, du vill åstadkomma. Det är bara det att egot lägger sig i för mycket känns det som. Att Du behöver ta det lugnt, ha ett tålamod och, och vänta på rätt tillfälle. Att inte som sagt rusa fram. 8 av Gabriel A great deal of activity, sudden and immediate, immediate results important communication. Viktig kommunikation och den ska du ha med dig själv. Kommunicera med dig själv. Tänk efter, var eftertänksam, se det ur ett större perspektiv. Det är väldigt mycket aktivitet och det känns som att när du um, har kommit till slutsatsen, eller vad jag ska kalla det för, för hur du ska gå tillväga, så kommer det hända väldigt mycket. Och resultaten kommer komma snabbare än om du skulle ha gjort det i affekt, i, i den här drivkraften att du måste göra det nu. Så det lönar sig att ta det lugnt. För resultatet, om jag säger så här, om du gör det nu utan att ha någon direkt plan, utan du gör det på ja, du tar det som det kommer, så kommer det ta lika lång tid, om inte längre kanske, än om du sätter dig ner och letar upp en ny strategi, funderar på vad syftet är, och varför du gör det på ett visst sätt och ja, hela den här biten, att du liksom verkligen tänker det för. Det känns som att om du kan sätta dig ner och ta det lugnt och se det för vad det är och varför du vill göra det här, så kommer det att ge bättre resultat och resultaten kommer fortare än om du gör det nu i den här stresskänslan att jag måste agera. Och det står ju i viktig kommunikation och det som jag sa med dig själv. Men jag får också känslan av att du kanske behöver prata med någon, någon annan, ha någon som ett bollplank för att komma vidare. För om du sitter fast i det här första som du tänkte så kan det vara svårt att släppa den tanken. Så att du har någon att bolla med, hur du ska göra, vad du ska göra vad grundsyftet egentligen är. För det känns som att det är inte riktigt hundraprocentigt klart för dig vad grundsyftet är. Du vet bara att jag måste göra det här men inte riktigt varför. Om du kan hitta varför jag ska göra det här, då kommer spelplanen öppna sig för dig och alla möjligheter kommer komma till dig. Så ett bollplank att bolla med som kan hjälpa dig att öppna upp dig. Att hjälpa dig att se saker ur ett, ett större perspektiv, att se saker som du inte har tänkt på. För det är så lätt att man fastnar i sitt eget tänkande, att det går som en loop i huvudet och det är svårt att ta sig ur det här. Och här sitter hon med foten i sina känslor i vatten. Så känslorna styr lite för mycket. Här står hon med fötterna i jorden så du kanske behöver jorda dig mer, landa mer i det här och inte låta känslorna styra utan logiken tillsammans med intuitionen känns som huvudnyckeln till det här projektet eller ja, vad det nu än är när du vill göra för någonting. Om vi låter oss styras för mycket av känslorna så är risken att det blir väldigt tokigt. För om vi är empater, om vi är känslomänniskor och vi låter det styra oss så blir det oftast fel väg. Tills känslor, vi ska absolut följa våra känslor men inte enbart känslorna utan tillsammans med intuitionen och sunt förnuft. Men jag känner att du är en väldigt känslomänniska som vill alla så väl. Så det går lite fort ibland. Med, med vissa beslut som du tar. Så ta ett djupt andetag och jorda dig. Eh, meditera i, över det här om du känner att det behövs. Men gör ingenting just nu utan ta det lite lugnt. Du kommer att komma i mål med vad det än du vill göra. mitten? ja du behöver, behöver gå inåt och känna. Djävulen och judgment. Här känns det som att du känner påtryckningar utifrån. Att det, för Jag får en stresskänsla, att det är bråttom. Det är någonting som är väldigt... Jag fick viktigt men det är inte livsavgörande, alltså det är inte på liv och död. Men om du kan gå inåt och känna inom dig med hjärtat att med intuitionen. Så du kanske behöver dra dig undan, inte prata hej vilt utan bara vara. Men det här bollplanket kan vara bra att ha. Men, men chilla lite, ta det lugnt, känn in ordentligt. För det känns som att, för en del av er handlar det om eh, orättvisor, att du vill ställa till rätta orättvisor. Det här gör dig arg, frustrerad. Och är man i de känslorna så är det lätt att man agerar i affekt, att det går lite för fort, att man inte tänker efter. Men jag känner att, för jag får ordet strategi, gör upp en plan så att det blir rätt ifrån början, så att du inte behöver gå en omväg. Det känns också som att människor runt omkring dig har väldigt mycket idéer och är väldigt hjälpsamma i det här. Så att det också blir ett störande moment så att du känner den här stressen att du måste eftersom människor är på dig eller antyder, eller att du har den här känslan av att människor här, tittar på dig för att se ett resultat. Men jag får också känslan att det här har ingenting med dig personligen att göra. Det är inget personligt beslut för ditt liv utan det har med, med omgivningen att göra. Förändringen som ska ske finns utanför dig. Men eftersom du är den känslomänniska du är så tar du det till dig och gör det som ett, ska säga, du gör det personligt. Så kan du kliva ur det så kommer det hjälpa dig väldigt mycket och inte låta dig bli påverkad av andra människor. För alla har olika idéer om hur det här ska göras. Alla har olika synsätt och en del säger ja och en del säger nej. Och det här bara förvirrar dig, så försök att gå in i dig själv och stänga av det här tjattret ifrån andra människor. Det behöver inte vara verbala chatter utan det kan vara blickar, det kan vara att du känner energimässigt hur människor försöker påverka dig genom suckar, ja sådana gester. Försök att stänga av det för du är så klok ändå inom dig. Så kan du stressa ner, kan du ta det lugnt så kommer du att gå i mål med det här. För Judgment-kortet står för att man äntligen kan se klart att man kommer att eh, våga göra det på sitt eget sätt. Att man går sin egen väg. Och hon spelar ju på någon flöjt där så att kan du stressa ner så kommer det gå som en dans. Det kommer komma ljuva och om du kan dra dig tillbaka, gå in i dig själv, så kommer du upptäcka saker som har varit som hinder men som du kanske har sett som hjälpmedel. Men det har varit snubbeltrådar. Det finns människor som vill att du ska misslyckas. Låt dem inte ha rätt. Låt dig inte påverkas av dem. För när du går inåt och känner in så kommer du också känna vilka du kan lita på och vilka du inte ska lyssna på. För det känns som att det är väldigt stort men ändå väldigt litet. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Grejen i sig är enkel att lösa. Den, den är inte, som jag sa, på liv och död. Det är ingen som kommer mista livet om det här inte sker. Men det är väldigt många människor som lägger sig i och väldigt många människor som har en åsikt. Så det har blivit en jättegrej av det hela fast det inte behöver vara det. Och det är kanske är där jag känner den här stressen att det måste ske någonting för att få tyst på omgivningen. Men du kan få tyst på omgivningen genom att dra dig tillbaka och inte göra någonting. Att stänga ute dem och gå in i dig själv och leta, hitta lösningen, svaret på vad det nu är när du vill göra, förändra, vem du nu vill hjälpa, vad det nu än är för någonting. Strategy. Det där står bland annat för att göra upp en plan. Att sätta sig ner och skriva fördelar, nackdelar, att föra en journal eller punkta upp positiv, negativ, man gör sån här lista. Så man kan se det med ögonen så det är lättare att känna in vad som känns rätt. Jag känner också att en del av er skriver dagbok så gå tillbaka i dina dagböcker så känns det som att ni kan hitta svaret där. Att det här är någonting som har pågått under en längre tid och går du tillbaka och läser i dina dagböcker så kan du få några nycklar eller kanske hela ny nyckeln så du kan lösa det här, vad det nu handlar om. Men det här känns också som en, inte en läxa, men en möjlighet för dig att växa inom dig, att bromsa dig själv, ta lärdom av det här så att du kan känna tryggheten i att lita på din intuition och inte rusa fram. Så även om det känns utmanande att behöva ta ett steg tillbaka och ta det lugnt så är det för ditt högsta bästa, för att du kommer vinna på det. Du kommer bemästra vad det nu än är när det handlar om. Genom att andas, ta det lugnt, tänka ut en, en plan, göra upp en plan, lyssna inåt, stänga ute allt chatter alla som försöker påverka dig så kommer du att få höra ljudmusik och du kommer att flyga och det kommer gå, som jag sa, mycket fortare än om det sker i affekt. Med det här så får jag också känslan av att när jag så sätter ner och listar upp och skriver och fördelar, nackdelar och, och sådana saker. Så Många använder datorer och telefonen till att göra anteckningar men jag känner, använd vanligt papper och en vanlig penna. För i pennan, när du håller i den, så kommer det en annan energi än om du sitter med ett tangentbord eller med mobilen, små, små bokstäver och små knappar. För det känns som att när du skriver med penna så kommer det en helt annan energi. Det är som att ditt högre jag får tid att hänga med, eller vad ska jag säga? Du skriver saktare, du sitter i avskildhet utan störning från mobil och datorer utan du, och, och ditt högre jag får en chans att tränga igenom och hjälpa dig. Så det är ingenting du ska göra på bussen till väg till jobbet utan du ska helst ta dig tid att dra dig undan och göra det här i lugn och ro. För det känns viktigt att du gör det med så stor medvetenhet som du kan och stänga ut det, allt brus och gå inåt. Kan du göra det så fixar du det här på det bästa sätt som det går att fixa det på. Och det är inte så akut bråttom som det känns. Det är ditt ego som talar. Så ta det lugnt, det är kortens råd. Du hinner och du ska göra det på ett sätt som gör att det blir bra, inte i affekt så att du får gå omvägar. För du kommer lösa problemet vad det än är för någonting. Det kan ha med dig personligen att göra också, att det är för dig. Och Det kan vara en av anledningarna till att egot pratar så mycket med dig. Och då är det viktigare än någonsin att släppa allt brus, släppa egot-chatter. och verkligen gå inåt och lyssna till intuitionen, till hjärtat och till den guidning du får i frågan. Och då kommer du att fixa det här. Och Det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde 2. får vi se vad du får för budskap. Det där står för illusion bland annat. Och det där står för att man jämför sig. Det känns som att du har hamnat i någon form av bubbla där du känner att det är inte du att du har fastnat i en förvirring. För du vet vem du är, du vet vad du kan, du vet vad du vill, men det är någonting som gör att du har fastnat. Att du har tappat din skaparkraft, att du har tappat, eller jag skulle vilja säga att det ligger i träda. Det finns där, du har inte tappat det. Det, det, det är någonting som gör att du inte tror på dig själv längre. Det sker så mycket runt omkring dig, för det här kortet står för illusion och en illusionist gör ju otroliga saker som vi inte har en aning om. Hur gjorde de det här? Men när man får se hur de gör det så raseras allting och det var definitivt inte vad man hade förväntat sig. Och sen när du får se det här trolleritricket, jag sätter det inom situationstecken. när du får se hur det går tillväga så blir du ledsen, du blir missnöjd, du blir förvirrad, du blir kanske till och med förbannad för att man lurar inte människor på det sättet. Det känns som att du har hamnat i en, en bubbla här där du, du har tappat modet, missmodet. Det är inte så att du är deprimerad, men just nu känns det inte kul för det är en känsla som du avskyr. Du, du, du gillar verkligen inte att bli, vad ska jag säga, lurad. Men jag får också känslan av att när du sitter i den här bubblan nu av där du har stängt av dig och känner dig låg, känner de här känslorna. Så har du också stora möjligheter att bygga upp dig själv igen. Och det är inte omöjligt att ta sig ur. Du kan bara simma ner här och flyta ut. Det är inte så enkelt, jag vet det. De här känslorna de kan vara förlamande och jag känner, låt dig vara i de här känslorna. Döm dig själv inte för hårt att, ja men så här ska man inte känna, här ska man inte vara utan jag måste upp, jag måste. Det här är någonting som du behöver processa. Du är i en process där det är mycket sådana här lägre känslor som behöver få komma upp till ytan för att sen kunna försvinna ur ditt system. Så det är en del av din process i din utveckling. Fyra av Rafael. Sök andra möjligheter. Titta efter magin i livet. Bli medveten om, om dina egna känslor. Då får jag känslan att det du trodde var din sanning var inte din sanning utan det är någonting som du har låtit dig påverkas eller så är det en sanning som har varit din sanning men du utvecklas så den sanningen har förändrats. Så det kan vara så att det inte är saker som händer externt utan att du känner dig lurad av dig själv. Men livet är ständigt i föränderlighet, det är ständigt i rörelse, det är aldrig stagnerat. Så var medveten om vad du känner. Även om du känner dig låg och det är i stort sett skit med allting. Det är tråkigt väder och jobbet är astråkigt. Och, det går inte att titta i en tidning. Och det, det är bara tråkigt, tråkigt, tråkigt. och det, det är inte som jag trodde att det var. Försök att bli medveten om varför du känner så här. Och så står det, look for the magic in life. Och Det här står ju också för illusion, det brukar man ju säga i magiker. Men det är ju två olika sorters magi. Leta efter den sanna magin, den magi som finns i livet, de här små miraklerna som sker, som vi oftast missar för att hjärnan är upptagen med så mycket annat så vi har svårt att leva i våra hjärtan. För det finns alltid möjligheter att ta sig framåt. Kanske inte på det sätt som vi trodde att vi skulle göra. För där känns det som att det har blivit stopp. Du har kommit till vägs ände på den du var. Och i och med att du har kommit till det här stoppet och känner att jag har gått den här vägen och har trott att det här har varit jag. Men jag kommer ingenstans. Det kan vara en av anledningarna till att du känner så här. Och det gör dig förvirrad och du vet inte riktigt hur du ska bära dig åt. För din sanning har helt plötsligt ändrats, men du vet inte riktigt vilken sanning som är din längre. Så det kan vara en god idé att vara i det här, ta det lugnt och bara känna in. Inte döma att du måste framåt, att det sker ingenting och allting är bara tråkigt, utan se det positiva som du har runt omkring dig och håll fast vid de här positiva energierna så kan det hjälpa dig att lyfta dig, även om det inte har med, med saken i fråga. Utan lägg ditt fokus någon annanstans och börja bygga upp dig med positiv energi så kan du ta dig ur det här. Men det känns också som en nödvändighet att du är i det här för att det är, som sagt, någonting som behöver komma upp till ytan och någonting som behöver tittas på. För att du ska kunna utvecklas så måste man kunna avveckla det som inte gagnar oss. Sju i mynt, skörda sin sådd, utdelning. Den hängde mannen, se saker ur ett annat perspektiv, precis som det är, seek other possibilities. Och 5 i stav. Så det känns som att du är i en stor förändringstid inom dig själv. Du har jobbat mycket med dig själv. Du har, ska jag säga, eh, kanske inte haft en plan, inte en medveten plan men ändå kanske förväntningar över hur saker och ting ska utveckla sig och så blev det inte så. Men allt du har gjort under livet det är på väg att växa till sig så att du behöver egentligen inte vara orolig utan det här är en övergång till någonting bättre. Och med den hängde där så behöver man se saker ur ett annat perspektiv och man behöver tänka i andra banor och inte se sig själv som ett offer för omständigheterna. För det är du definitivt inte. Det känns som att, som jag sa, det här är någonting som behöver komma upp till ytan och du behöver bli medveten om att det vi trodde var sant inte är det. Att det finns någonting mer bakom det vi trodde var sant. Men här med Fem i så känner jag att det, det är så mycket chatter. Dels i ditt huvud men det är mycket chatter runt omkring också. Att det kanske inte är chatter som är direkt riktat till dig men du känner att folk pratar och pratar och pratar och de säger ingenting vettigt utan det är bara mundiga det. Och jag känner att den här situationen på ett sätt så stressar den dig för att du vill inte vara i det här. Du har varit i sådana här situationer förut och du trodde att du hade klarat av allt det här jobbiga, negativa. Att du var färdig med det men inte, du är inte det. Det här är en grej till som behöver komma ut ur dig. Så du kanske känner dig besviken och du känner dig låst, fastlåst. Att ska livet aldrig lätta någon gång? Ska det hela tiden bli ett motstånd där jag går på nit efter nit efter nit? Där jag blir missledd av mig själv, av andra, av samhället, vad det nu kan vara för någonting. Det kan också vara så att du känner dig inte sedd av andra människor, att människor inte hör dig för att du har en annan åsikt. Och då tänker jag mer på den här uppstigningsprocessen som vi är i. Men det spelar ingen roll vad det är för någonting för jag tittar på det här kortet så det är så mycket som kommer ge dig så mycket glädje, så mycket överflöd när du tar dig ur det här. Men tillåt dig att vara i det här. Du kanske behöver hänga upp och ner ett tag för att få mer blod till hjärnan. Så Stå på huvudet om du känner att du vill göra det. Du kanske bokstavligen behöver göra det för att se världen upp och ner, se det ur ett annat perspektiv. Men för att du ska komma dit du vill komma så måste vi ju avveckla sånt som vi inte behöver längre eller behöver, som, som stoppar oss. För du kommer att komma ur det här. Det här är bara, jag fick busshållplats, Så att du ska sätta dig ner och vänta på nästa buss för att den bussen är bättre. Den är renare, den är fräschare, den är nystädad. Den kommer ta dig till en mycket finare, bättre destination. Just nu sitter du på en, en buss som är överfylld med människor och det är chatter och det är bråk och det är luktar illa och det är Bussen är inte särskilt ren men du kommer att kliva av den här bussen och jag känner att det är inte så långt, så lång tid tills nästa hållplats. Du behöver bara stå ut och under tiden du sitter på den här bussen som du inte vill vara på, titta dig omkring. Vad ser du? Vad är det som sker? Vad säger människor? Där kan du få mycket nycklar att förstå dig själv och dina egna känslor. Så om du just nu känner dig begränsad av en eller annan orsak, så försök att hitta någonting att sysselsätta dig med, fika under tiden du känner dig begränsad. För den här sysselsättningen, och jag sätter allt det här inom citationstecken, det är ju bara en metafor, den här sysselsättningen känns som att den kommer leda dig framåt genom att hitta andra möjligheter. Genom att se magin som du redan har i ditt liv, allt det fina allt som du kan vara tacksam över. Så det känns som att en del av orsaken till varför du är där du är just nu är just för att du ska bli uppmärksammad på allt det goda du har i livet och inte fastna i någon offerroll eller tycka synd om mig och, jag ska jag gå igenom det här igen och allt det här som rullar runt i ditt huvud just nu. Se det som en möjlighet att växa. Det kanske inte är det lättaste just nu beroende på hur, hur hårt du sitter fast i det här. Hur liten den här bubblan är. Men det är ingen omöjlighet. För Det känns som att du ska vara passiv-aktiv. Du ska vara passiv i den här känslan. Men du ska vara aktiv i känslan av ditt eget överflöd. Woman holding a heart. 44 är ett nummer och står för det okända. Så försök inte lista ut att det som sker ska ske i en viss ordning, att du ska vara med och styra och ställa utan det som ligger framför dig är okänt. Det är okänd mark men det kommer att ge överflöd du kommer få skörda allt det du har sått, allt arbete du har lagt ner på dig själv, din personliga utveckling, kommer du att få skörda. Och jag känner den här women Holding heart, att du kommer få hålla ditt eget hjärta i handen och känna att du gjorde rätt. Att allt som har varit jobbigt, allt som har varit glädjefyllt, det har gett dig någonting. Det har gett dig erfarenheter, det har gett dig livet. Det har gett dig massor med gåvor. Just nu kanske det känns som att du håller ditt hjärta utanför kroppen och inte riktigt vet vad du ska göra med det. Men under tiden som du är i det här och du känner att du har ditt hjärta utanför kroppen, håll det i dina händer och ge det healing och stoppa tillbaks det in i bröstet igen. Och mycket av det som sker i vårt liv sker inte om vi inte har gett vårt medgivande till det, medvetet eller omedvetet. Det är också någonting att fundera på. Vad har jag gett mitt medgivande till som jag inte är medveten om? Det kan också vara en början, en nyckel till att ta dig ur den här fångenskapen, den här känslan av fastlåshet. Så istället för att känna känslan åh oh, nu nu är jag i den där djupa gropen igen och jag vet inte riktigt hur jag ska ta mig upp. Se det som en möjlighet för dig att bygga en stege så du kan klättra upp för den här gropen. Se möjligheterna att växa. Se magin i livet. Se saker från ett annat håll. Bygg upp ett scenario där du redan är uppe ur den här gropen. Se vad du vill ha när du kommer upp ur den här gropen. Se hur du ja, manifesterar allt det som du vill ha, för du kommer att få det. det, det det är redan klart om jag säger så, men någonting sker just nu som behöver ske för att du ska komma dit. För att du ska släppa gamla tunga känslor inom dig så att du kan blomma ut och fortsätta din personliga utveckling men på kanske en annan väg. Låt hjärtat styra vilken väg du ska gå på. Och Det var vad jag hade till dig som valde högt två. och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Välkommen du som valde hög 3. får vi se vad korten har att säga till dig. Ta de där två först. Du fick 41 och 42, alltså 5 och 6. Och 5 står för förändring. Och 6 står bland annat för harmoni. Och du står där och tittar dig i spegeln och funderar nog, vem är jag? Det finns, det där kortet handlar bland annat om identitet. Att lära känna sig själv. Och det kan vara så att du, du är inne i en period där det är förvirrande. Vem är jag egentligen? Att någonting håller på att förändras inom dig. och Att du inte kanske riktigt hänger med. Att du blir förvirrad. För när vi tror att vi är en person, vi är ganska säkra på oss själva, vi är det här är den jag är. Och så sker det en förändring så är det ju lätt att vi tappar fotfästet och man börjar ställa sig själv frågor. Man kanske inte hittar riktigt svaret men jag känner också att du håller på att släpper alla dina masker och blir ditt sanna jag. Så du är inne i en period av tillväxt, av förändring där det sker mycket. För en del av er är det väldigt märkbart. För andra är det bara ett stort frågetecken. Vad är det som händer? Här är det också, De syns som clowner, så att, och jag får associationen cirkus. Att det är lite cirkus i ditt liv just nu med frågan om id din identitet. Det där kortet står för eh, målmedvetenhet bland annat, inspiration. Så det känns att du har varit väldigt målmedveten att komma framåt. Att, eh, äntligen erkänna för dig själv vem du är. Men någonting dök upp som gjorde att det du kände, att du var så nära, det föll platt. Det fanns med där bakom. Det är som att läsa en spännande roman. där man, man har läst två, tre kapitel så vet man hur slutet ska vara. Och när man har läst färdigt boken så var det definitivt inte något av det man hade förväntat sig att slutet skulle bli. Det känns lite så att då är du ganska säker på dig själv, vilket håll du ska gå åt och vem du är. Och... Men ju mer du utforskar dig själv, ju mer hittar du som du inte hade förväntat dig och behöver ju omforma, ommobilisera dina tankar, och känslor och åsikter om dig själv. Att du går på, på en, en lina och har inte riktigt fotfästet. Men du är ändå väldigt målmedveten om att du ska hitta ditt sanna jag. Det finns ingen snack om saken. Men du trodde att du var närmare än vad du var men det dyker hela tiden upp nya saker som gör att du sätts i gungning. Så med 5 och 6 siffrorna, så förändringen, 5 för förändring, kommer leda till harmoni. Men kanske inte så snabbt som du trodde och kanske inte på det sätt som du trodde eller hade förväntat dig. Utan det dyker upp, inte, jag skulle inte vilja säga hinder, men det dyker upp saker som du inte hade förväntat dig att hitta inom dig själv. Och det känns som att det du hittar är både positivt och negativt. Så du håller på att göra dig av med alla dina masker. Du håller på att göra en stor förändring. Men du kanske trodde att det, det var mindre än vad det var. Men det känns som med de här ryska dockorna, att du tar bort en sak och så upptäcker du att det är mer. Och du plockar av dig masker efter masker efter masker och det tar aldrig slut, men det kommer att ta slut. Men just nu känns det missmodigt. Det känns som att du dels orkar inte mer, att det är så tungt och jobbigt, att du, du gräver och gräver och gräver men det ramlar hela tiden ner sand tillbaka in i gropen så du, får, du blir aldrig klar någon gång. The Wheel, ny början, uh, slutet är försenat. A change in direction that offer happiness. En förändring i den väg du ska gå som erbjuder lycka. Så se det här som någonting bra. Det där motsvarar lyckans hjul i taråkorten och det står för stora förändringar, det står för händelser som har kommit igång, att, det, att det flödet i händelserna är annorlunda. Att det är en vändpunkt i ditt liv som gör att du kommer ta en annan riktning. Men Du hade inte förväntat dig att det skulle vara på det här sättet. Men det kommer leda till någonting mycket bättre. Det kan hända att du har känt att ditt liv har varit stagnerat under en period, att det händer ingenting det bara är vardag hela tiden, även i ditt inre, att det bara är vardag. Men det är på väg nu att komma igång. Ett energiflöde som gör att du kommer igång och utvecklas och får igång energisystemet igen får igång dina känslor så att du kan gå djupare in och göra, inte större förändringar, men annorlunda förändringar än vad du hade förväntat dig. Det känns som att livet tar en helt annan vändning än vad du hade förväntat dig. End of delay, slut på förseningar. Så det känns som att det här är en av de stora sista sakerna du behöver gå igenom. Du plockar av dig så mycket masker och hur lång tid det här tar, det är svårt att säga, men det känns som att det du går igenom är livsavgörande. Det är en, en ny vändpunkt i livet som kommer att ge ditt liv ett annat innehåll, där du kommer frodas och växa. Personlig utveckling tar aldrig slut. Det, här, det är ett pågående arbete. Men det känns som att det är någonting nu som det som sker är stort, ett stort skifte inom dig. Men jag känner ändå en, en besvikelse över att inte en gång till. Jag trodde att jag var klar. Och då sätter jag klar inom situationstecken. för jag tror de flesta av oss vet att vi blir aldrig klara. Men att det här tunga, jobbiga som du känner just nu, att du var klar med sådana känslor. Det behöver inte vara tungt och jobbigt. För många av er kan det bara vara ett konstatera. jaha nu är jag där igen och behöver gå igenom allt det här. För andra kan det vara jobbigt att behöva gå igenom det här en gång till. Och när jag säger gå igenom det här en gång till så menar jag inte att du går igenom exakt samma saker. Utan du går mer igenom känslan av att det aldrig tar slut någon gång. Du hamnar där och så kliver du upp och lever livet och så hamnar du ner i den här känslan igen att ta det alldeles slut någon gång. Så Det, det är som en berg och dalbana. Så titta vad tarotkorten säger. Drottning av mynt. Nio i stav. Och vagnen. Drottning i mynt står bland annat för tillväxt och det är vad som sker även om det inte känns så. Det står för stillhet och studier. Så att du behöver kanske studera dig själv, titta på det som sker, försöka se det i ett annat format. Men också att du tar det lugnt, att du vilar och litar på dig själv. Det känns som att du är en väldigt strukturerad människa. Och den här strukturen som ordning och reda, jag får att det fladdrar lite. så att det är svårt att ha ordning och reda på dina känslor. Men kanske också ordning och reda i det yttre. Att det blir, det blir inte som du har planerat, det blir inte som du har tänkt dig. Och Allting ställs på sin spets hela tiden. Och Det här behöver inte vara stora saker, det kan vara små saker. Men tillräckligt må, små saker kan bli en stor grej. Men jag, jag får hela tiden den här känslan, nej inte nu igen. Jag får den känslan hela tiden. Inte nu igen. Ni är i stav, det här handlar bland annat om att eh, man har styrka, uthållighet. Så du behöver vara tålmodig. Du behöver sitta ner lugnt i båten och veta att den här processen är nödvändig. Du behöver gå igenom det här en gång till. Men drottningen sitter där i sin stillhet och har en skattkista full med pengar. Så att det kommer ge positiv utdelning, det kommer ge överflöd, rikedom av det slag som, som matchar dig. Men det kan också komma saker som du inte hade förväntat dig i överflöd av rikedom. Det går inte att eh, ha något schema eller någon plan utan gör så gott man kan. Stå upp för dig själv så gott du kan. Följ ditt hjärtas röst men ha inte för bråttom. Så kommer du att må mycket bättre och det kommer komma energi till dig som lyfter dig och ger dig överflöd. Och Vagnen står ju för att man bland annat vinner över hinder som man har framför sig, men också att man tar en ny riktning, att man byter riktning så att man inte följer en väg som inte leder någonstans. För Det känns som att för många av er så har ni haft en, en plan, en, medvetet eller omedvetet, att tillvägagångssätt. Men att det gynnar dig inte längre och behöver tänka om och göra någonting annorlunda. Att ha självdisciplinen, att eh, vila i det som är, att vara i det som är utan att döma, utan att ifrågasätta, ja jag fick förstånd men eh, att inte vara för hård mot dig själv. Men båda de här korten står för att kampen snart är över, kriget är snart över och man går in i en seger och det gör du med hjälp av ett lugn, en tillit och vet att det kommer att ordna sig. Det blir bra, det är bara någonting just nu som, som är nödvändigt. Och det tror jag att du vet, du vet det här. Men stressa inte fram någonting utan Ta dig den tid du behöver. För det som sker nu, det är en vändpunkt. Du har det både med den här och med vagnen. Med lyckans djur som står för vändpunkt, att man byter riktning. Så det kan bara bli bättre. Vi tar sista kortet här. Sjunde chakrat. Nyckelordet är jag vet. Där har vi ju den kontakten uppåt, till andligheten, intuitionen, inspirationen. Så Försök att meditera, ta in ljuset, bygg upp din energikropp och stärk dig på det sätt som du kan med energiarbete av de slagarna Så att du... du jag får som att du, pumpar upp dig med energi så att du blir stark, du blir stadig och du får bättre kontakt både med ditt högre jag och med universum. Din intuition stärks. Det känns som att det är syftet med det du går igenom nu, att du ska bli den här personen som vet. Och 4, 1, 5, 5 står för förändring. Så det är förändringar på gång. Du har en femma där också. Det är stora förändringar på gång. Men det känns som att några av er har tappat missmodet, just det här när inte en gång till, att det är en gång för mycket. Men om du bara tillåter dig att vara i det så kommer det komma mycket insikter, många nya insikter vart efter du plockar av dig alla de här maskerna. Se vad det är du behöver göra för förändringar för att må bättre och komma dit du vill komma. För du har ett mål, du vet exakt vart du vill, exakt hur du vill vara, vem du är därinne. Men vägen dit har tagit en annan riktning än vad du hade tänkt dig. Så även om ditt liv nu är som en cirkus där det ständigt pågår aktiviteter för att roa andra, och då sätter jag det inom situationstecken- för det handlar väl mer om att hålla dig själv flytande. Att du gör en massa saker och lägger på ett leende för att det ska fungera. Så vet att bakom de här maskerna så finns ditt sanna jag och du kommer att komma dit. Du vet när du är där. Du vet när du kan luta dig tillbaka och bara vila. Du kommer att känna det. Även om det just nu känns jättejobbigt eller bara förvirrande eller bara jag orkar inte mer vet att det kommer gå över för du är vid, vid en stor vändpunkt i livet. Där livet kommer ta dig åt ett annat håll som gör att du kommer må mycket bättre, få mycket insikter och bli mer ett med dig själv. Och Det var vad jag hade till dig som valde hög tre och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!